afton och välkommen till Sporthörnan. Idag så ska vi besöka ett lokalt fotbollslag som gör sitt yttersta för att nå högre höjder. Idag befinner vi oss här i Maglasäte på Svanvallen där Maglasäte flickor 07 och 08 ska möta Hässleholm, deras ärkefiende som har vunnit två gånger i rad. Det är spännande. Så vad gör ni förutom kaffe? Vi har korv och bröd och lite godis och lite läsk. Och vem hejar ni på idag? Maglasäte, ingen fråga. Det är en icke-fråga. Vem hejar du på idag? Maglasäte såklart. Och du trivs bra här? Mycket bra. Ja. Här är toppen. Här är toppen, varför det? Ja, här är så mysigt och trevligt och familjärt. Och... Ja. Jag har hört att du har en fantastisk supporterröst. Ja, det har jag. Det har jag fått höra. Hur låter den? Kom igen gula, kom igen fast lite starkare. Kan du inte köra en trullut nu? Okej. Kom igen gula, kom igen! Alltså, det där var ju bra. Bra jobbat. Ja, vi till med en liten applåd där borta. Ja. Har du att göra med att du är en gammal sångare eller? Ja, gammal är väl nyckelordet där. Det gula laget. Ja, är det någon speciell eller? De är duktiga allihopa, men jag har ett barnbarn, nummer 12, ja. Lagledaren Claudia. Aha, och hur tycker du matchen ser ut? Jag tycker de är duktiga. Ja. För de klarar av de andra. Har ni varit i Maglasäte innan? Ja. Nej, första gången. Okay. Förra gången blev det vinst när jag var och tittade på. Mm-hmm. Det är mot Kristianstad där de spelar fult. Jaja, jag ska inte prata tala illa om någon som inte är här. Om jag säger så här att det viktiga är inte att du vinner, det viktigaste är att de andra förlorar. Vad säger du då? ja, något sånt. Och du har lånat in några flickor här idag? Ja, det har jag gjort. Och hur beter de sig, tycker du? Lite lojt, tycker jag. Jaså? Ja, tycker jag. Du är inte riktigt nöjd? Nej, jag är inte riktigt nöjd med dem. I alla fall med anfallarna, jag är inte riktigt nöjd med. Nej, okej. Okay. Vad är det bästa med att träna tjejer? Att träna fotboll av lag, tycker jag, är en lagsport. Ja. Mm, att man gör det tillsammans. Fantastisk. De sköter sig? Ja, men det speglar inte riktigt 2-0. Det speglar inte matchbilden. Nej, okej. Okay. Vad borde det stå, tycker du? 2-2 i alla fall, tycker jag. Mm. Det blir bra det här. Nu kommer de igen och så löser de det här i andra halvlek. Bra, jag gillar din optimism. Ja, det får man ha. Och jag gillar kepsen. Ja, tack så bra. Tack så bra. Tack. Är du här ofta? Halvt. Halvt? Halvt ofta. Men det är väl ändå okej som förälder att man peppar sitt barn hälften av tiden? Det tycker jag. Ja. Men vi brukar väl vara med. Men i alla fall jag är på ju nästan varje gång. Precis. Mm. Du är här nästan varje gång. Ja, jag är nog deras största fan skulle jag säga. Mm. Du gillar att vara här eller du gör det utav plikt? Nej, alltså detta är mitt helnöje. Definitivt. Detta är mitt favoritlag bland alla lag. Oj, mm. Wow. Blir du extra stolt då när de köttar på ändå fast de ligger i underläge? Det kan du lita på. Men det är ju en av deras styrkor. Att orka. Ja, fast de ligger emot. Ja. Eller de ligger under. Och du är också, har också de rätta färgerna på dig? Alltid. Perfekt. Vad är ert favorit hejaramsa? Oj. För mig är det ju en som de inte använder så ofta. Och det är? Nu ska vi se. Vi är gula, vi är svarta, vi har fotboll i vårt hjärta. Oj, det var vackert. Ja. Såg du Maglasätes mål precis? Ja, det gjorde jag. Jag kan tycka ibland att när man tittar på fotboll, att man, det är lite så att man måste titta på det hela tiden. För blir det mål så får man inte se det en gång till som på tv. Nej, precis. Kan du också känna den frustrationen? Om jag har missat ett mål, om jag står och pratar med någon så har jag missat ett mål, då känner jag frustrationen. Exakt. Jag inte såg. Jag vill ju jättegärna ha damlag. Jag är ju väldigt så. Det tycker jag. Det ska vi ha i Maglasätet. När ska vi ha det då? Jag vill till vår. Vad heter ni? Nilas. Ebbe. Okej, och ni spelar i Maglasätet? Ja. Ska ni spela här efteråt då? Vi ska ha träning. Ah, okej. Och var är tränaren? Okej. Tycker ni om att träna i Maglasätet? Ja. Det var bra, alltså i första halvlek så var det lite så här, i försvaret liksom, måste vara med lite där och ta spela. Mm. Mm. Och de får fler skottchanser i anfall för de tar liksom, istället för att försöka få en bättre chans, vilket de oftast tappar bollen då. Så får de försöka skita mer. Spelar du själv fotboll? Ja, jag har precis börjat. Okej, det låter som du har spelat länge. Och du då? Ja, jag har spelat sen i mars typ.
Är det här i Maglasäter, tjejer? Ja. Och hur trivs ni? Vi trivs jättebra. Jättesnällt lag. Bra, det är ganska viktigt, va? Det är det. Vi spelar bra. Motståndarna... Oj, vad det är så illa. Helvete, alltså riktigt, jag vet inte. De beter sig som bajs. De var fett taskiga. De snackar för mycket. De snackar för mycket, jag skämtar inte ens. Och nummer 13 vaknade på fel sida idag. Jag såg det på henne. Vi spelade bra som lag. Ja. De var pissiga. Men liksom, vi spelade bra. Varför var de pissiga? De var bitchiga och de visste inte hur man betedde sig. De visste inte vad beteende var. Nej, det var till och med ett rött kort. Ja, för att hon sa att dumma var dum i livet. De skulle vara fler. Ja. Det skulle varit många fler på. Men shoutout till domaren, han var bäst. Ja, han var bra. Han heter Karim, var det? Ja. Vad tyckte du om motståndarna? Lite väl kaxiga kanske. Mm. Vilka ord yttrades? Vad var det värsta du hörde på planen? Är du helt dum i huvudet? Är det ofta så här mycket drama på matcherna här istället? Nej, det brukar ju vara jag som är dramaskaparen egentligen. Okay. Men idag var jag lugn. Idag var du lugn? Ja. Okej. Okay. Är det inte lite roligt också när du är här? Jo, lite. Alltså, och sist så skrattade både jag och jag och alla andra. Fast som sagt, det var ändå så. Jag hörde någon av supportrarna sa att detta var mycket bättre än vad ni har spelat innan mot det här laget. För Hässleholm är ganska duktiga, är det så? Ja, förra matchen när vi mötte honom blev det 6-1. Det blev 3-2. Så jag är ändå stolt av laget. Så vi kämpar inte bra. Vi fick upp bollen bra. Ja. Men vi var vinna hela tiden. Mm. Det kan man ju inte så. Det är blandade känslor måste jag säga. Det är klart att det alltid är surt med den här typen av förlust. Men jag är sjukt stolt och imponerad av hur tjejerna spelade idag. Hur man samhandlade, man använde varandra, man skapade ytor för varandra. Precis som vi har tjatat om, egentligen inte riktigt fått det fungera. Så var ni idag. Men det är en surt förlust. Tjejerna gjorde det jäkligt bra. Och de reste sig från 0-2 till 2-2. Sen fick de... Oturligt nog 3-2 målet. Så sen vi kämpar och kämpar, men är det inte mycket att göra? Nej. Vi borde ha vunnit, tycker jag. Det är min ens. Ja, det såg verkligen ut som de hade trevligt där i Maglasätet, trots lite drama hit och dit. Jag vill tacka alla som ställde upp i filmen och svarade på diverse frågor och utmaningar. Och jag vill också tacka dig för att du väljer att följa oss på Hörkanalen. Om du har några tips på vad vi borde rapportera om, antingen här i Sporthörnan eller generellt på Hörkanalen, så vänligen hör av dig. Vi är jätteglada för nya tips och infallsvinklar. Jag tackar för idag och passa på att önska dig en fortsatt fin kväll. God afton!